Trafficking är den moderna tidens slaveri och återfinns i hela världen, även i Sverige. Till vårt land luras, tvingas och lockas årligen mellan 400-600 människor för sexuella ändamål. Mörkerantalet är emellertid stort och det är svårt att göra uppskattningar kring denna illegala handel. Sexhandeln i Sverige sker främst i storstäderna och i Göteborg är området Rosenlund synonymt med sextrafficking. Verksamheten i Rosenlund är ytterst organiserad och den styrs av hallickar. Majoriteten av alla trafficking-offer transporteras från Rumänien, Moldavien och Nigeria hit till Sverige. De som blir inlurade i sextrafficking lever ofta i fattigdom och blir lovade jobb här, helt omedvetna om att de kommer bli offer för sexhandel. Deras hallickar visar sig ofta fritt på gatan för att bevaka och sätta skräck i flickorna. Under tvång tvingas många kvinnor jobba flera timmar i sträck och det är tveksamt om de får behålla sina pengar. De blir ofta slagna av sina hallickar eller ivägskickade med män som slår dem. Kvinnorna är utsatta, rädda och de pratar inte. De utsätts även för hot, övergrepp, våldtäkt, tortyr och förnedring och människohandlarna lever gott på deras misär. Sexhandeln är en mycket lönsam verksamhet och det är liten chans att hallickarna åker fast. I jämförelse med en påse kokain kan en människa säljas om och om igen upp till 10 gånger per dygn. Sexköparna antas vara alla möjliga och det är nästan alltid män. Männen kan vara allt ifrån en bil full med 20-åringar som drar med sig en tjej till en medelålders man som kommer dit ensam. Förra året straffades 8 sexköpare som åkt fast i Göteborg. Och det är färre än de som köper sex i Rosenlund en vardagskväll. Sextrafficking förekommer mitt bland oss och problemet bara ökar. Vi lever i en värld där kvinnor tvingas hit till Göteborg för att utnyttjas. Den avgörande orsaken till problemet är den enorma efterfrågan på sex. Dessa vanliga män skapar en marknad för sextrafficking. Vad är egentligen en människa värd?